Sen Lisen. Det är en stor ära för oss i Piratensällskapet att hälsa massmedia och andra som vill komma hit hjärtligt välkomna till Pumphuset i Vårby. Och därmed förflyttar vi oss också in i första kapitlet av debutboken Bobby Bitt och jag. Juryn i år har bestått av mig själv, jag heter Mikael Persson, ordförande i sällskapet. Också Peter Danielsson som sträcker upp en hand där borta. Vi har också Anders Olsson som också sträcker upp en hand, litteraturvetare från Lund. Han står i telefon där borta. Och så har vi då även förra årets pristagare Karin Mannheim. Vi enades ganska snabbt om årets pristagare. Och jag kommer nu att gå fram och knacka på dörren här. Då kommer den förträfflige Sigge Sedlund att komma ut och läsa en motivering. Då kör vi igång. Mina damer och herrar, välkomna. Årets Piratenpris går till Katarina Massetti. Och jag ska be att få läsa upp juryns motivering. För ett engagerat, mångsidigt författarskap och en outsinlig berättarglädje som bjuder alla åldrar på uppsluppet allvar och vemodig komik. Det är sant. Katarina, träd ut! Jag lipade nästan bort make-upen där, för att jag tyckte det var så fint. Nej, vi kan inte förvänta sig att hålla något tal, eller? Ja, det var väl så att vi är ganska få kvar som inte bara skriver deckare, så de fick väl ta vad de fick. Men jag är oerhört lycklig över det här priset, det kan jag säga, för Piraten har varit min stora förebild i många år. Och han är ju så suverän på att foga ihop sorg och glädje så det blir fantastiska levande berättelser. Och det är ju han som är huvudpersonen här, det gäller att inte glömma. Han är en otrolig berättare. Så jag är gladare för det här än för Nobelpriset, det kan jag faktiskt säga. Jag är jätteglad för det här priset. Jag spricker snart en knall av ren stolthet. Jag har bara fått konstiga små priser innan. Det är det också förstås. Jag har fått en ko i lera av en utbrytargrupp ur LRF. Och jag har fått en kotte i brons. Och jag fick ett pris i Frankrike. Nej, jag nominerades till ett pris i Frankrike som hette Prix Even. Och det var ett pris för travhästar, visade det sig. Det trodde jag i alla fall länge, fast det visade att det fanns två stycken priser. Och det ena var för vanliga författare, så att säga. Och så har jag varit nominerad lite olika gånger och jag börjar tänka så här att, ni vet hur det är, tre gånger tärna aldrig brud. Tre gånger nominerad, jag har varit nominerad till Augustpriset och lite andra. En gång till en soppslev som heter Polonipriset. Och nu tror jag att den onda trenden är bruten. I fortsättningen kommer det bara rasa in stora priser. För detta är ett väldigt respekterat pris tycker jag. Jag är väldigt glad. Det är lite kusligt här, står det här. Vill ni veta något, ställ gärna någon fråga. Jag har fått en ärebetygelse tidigare som jag också är väldigt stolt över. Och det var när Blekinge läns landsting skulle namnge sina salar efter författare. De ringde till mig och så sa de så här att ja, vi har ju fyra salar och vi har benämnt dem efter författare från Blekinge. Och det är ju då Harald Martinsson och Ragnar Jändel och Sven Edvin Salje. Alltså de är ju döda allihopa. Men har
ut att vi lämnar en efter dig fast du inte dör. Så det finns en Marsettingsal i Karlskoga på landstinget. Det var det näst bästa. Det här är det bästa. Vi kände direkt här på Fylix okay. Hemlighetssida, så tänkte jag höra, ja, då får vi ställa en sportfråga, hur det börjar med, ja, hur känns det här? Ja, men jag har ju stått och pratat om det, alltså det är det största som kan hända mig. Nobelpriset skulle inte ha slagit det här, därför att jag är så förtjust i det här. Jag tycker han är jättebra. Vad är det som du framförallt säger? Ja, men det är hans förmåga att sätta ihop sorg och glädje, va? Så att man också tar, han är både oerhört folklig, och samtidigt kan han, jag menar, ingen kritiker kan ju längre undgå att smälta för piraterna. Han sätter ihop sorg och glädje till det som är trovärdigt. Det är inte bara tunga saker, det är inte bara flams och fin, det är blandningen som är det. Och sin historia. Ja. Vad säger du om motiveringen här? Ja, men jag sa ju att jag hade problem med ögonmakeupen för att jag tyckte den var så rörande. Det var motiverat precis det sånt som jag gärna vill bli motiverad för. Hur välförtjänt då? Visstrar jag mig inte om, men det var väldigt tydligt. Men så är det väldigt motiverande som du fastnar för det? Att just den här blandningen, att det finns ju ingen av mina böcker är direkt på kåserisanning, va? Men jag får ju ofta höra av kritiker att ja, den är ju, men den är ju väldigt rolig, kanske någonting för hängmattan, va? Och då har jag skrivit om skilsmässa, sorg och död och depression och sådär. Men det hjälper inte. Det är som det besmittas som att vara lite för roligt, va? Som Kristianstadsbladet skrev en gång, denna bok är så rolig som man undrar om det är frågan om litteratur. Och det tror jag att de har kunnat säga om pirater också faktiskt. Va? Så att detta är drömpriset för mig, utan tvekan. Hur känner du att det är ett aktat pris och så vidare? Hur känns det att vara i det här sällskapet? Jo, men det känner jag med mig. För de människor som är med i den här fritidsnivsen-piratensällskapet, de uppskattar ju samma sorts litteratur som jag gör. Va? Nämligen den blandningen som livet har av sorg och glädje, så att säga. Så att här känner jag mig betydligt mer hemma än i många andra sällskap. Vad har du på gång med det? Jag har 15 olika projekt. Jag har ju sagt att jag ska skriva en opera och en science fiction. Det blir faktiskt en musikal av Grabben som ska premiera i Luleå nästa år. Jag håller på med en novellsamling och jag håller på med en barnbok plus en historisk bok om Karlskrona. Vi ser vilken som blir färdig först och vilken som inte blir av alls. Ja, just det, Grabben i Grabben. Och den, vet du, den går alltså på scen i Paris just nu, va? Har gått på tredje året. Så livet är väldigt oväntat och det här var bland det mest oväntat. Precis innan jag sätter fram mina kollegor här i branschen. Var kommer de att hamna? Det kan bli solpaneler på min sommarstuga. Jag är väldigt engagerad i de här energifrågorna och det skulle kännas fint. Eller en båt. Men så säger vi grattis. Tack ska du ha. Tack. Men det är så superbra utsändning och frihetsöver. Katarina Marsetti, årets pristade till Piraten. Ja. Okej. Okay. Ja, det är bra. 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 Det är